Alex, jag är tillbaka i det här spelet igen. Elam Shack said Kaupi. Fuck you. Nej! Fuck you! Kolla mina ögon. Kolla där. Alltså, borde inte vi köra från början bara för säkerhets skull? Bara för säkerhets skull. Jag kommer att se jävla långt. Hur fan lyckas du? Jag tror att jag låter dig göra allt jobb här. Jag vägrar det. Behöver du mitt blod för att satisfy din gråt? Ja, du klarar det. Jag har inte dött än så länge på den andra grejen. För jag får in ett klart. Hjälp! Hjälp! Hjälp mig! Vad är det, Lukas? Vad har hänt? Berätta för pappa. Oh my god, jag har hittat en fucking taktik. Din taktik funkar inte så bra, ser jag. Inte på det här stället, fan. Alltså, de här spikarna är helt röda. Alltså, jag kan fan inte... Synchronized death. Ja, men du vet, du hoppar väl kortare om du håller inne så här på dem, va? Nej. Nej, så det var det man inte gjorde. Det var bara vi disprovade när vi körde. Det måste finnas en jätte-easy taktik här. Inte så där i alla fall. Dog inte. Nej, man kan hoppa ut därifrån. Det ser där skit någonsin. Jag bara kunde klara. Kan hoppa igen nu? Okay. Se, easy peasy. Sista delen ser aslätt ut. Det kan komma in hammers för att jag var den invisible platform utan där? Måste jag komma dit nu också, Lukas? Japp. Smärta. Mm, så där kan det gå. What? Okej, vin. Kom igen, Lukas. Du vill bara hoppa ett steg. Ja, jag vill hoppa upp. Nej! Jag hoppas att man kunde stå där. Nej, det har jag aldrig kunnat. Det finns en teleporter där uppe. Som teleporterar ut den och jag vill bli utteleporterad. När bara den ser alls piss ut. Hur fan dog jag av den så? Det gjorde jag också precis. Jag vet inte om vi dog på samma sätt två gånger på rak. Aj! Tack. Alltså, fastnade. Man kan inte dubbla. Ja, det går inte alls. Asså, fan. Jo, det var jätteisigt, sen kom du. Åh, vad snällt då. You got me that time. Jag försökte i alla fall. Fuck sig. Så var döda. Döda. Vad hände för någonting? Jag kollar på dig. Jag kollar på dig. Jag var så liksom säker på att jag skulle klara det. Så tittade jag på dig och sen dog jag på grund av det. Det första jag gjorde på den här banan var klara det, Alex. Du gjorde det, eller jag gjorde det? Du gjorde det. Det var det första jag gjorde, klara det här hoppet i början. Alltså, hur går det för dig egentligen? Nej, jag vet inte vad det snackar om. Det går jättebra. Men jag hoppade den säkert. För jag är en vad kommer man om går in i den här? Alltså seriöst, jag är så jävla dålig. Det är liksom, det är lätt att stoppa på hela banan och det är jag inte kan klara. Okej, okay, I got this. Alltså den här delen är ju aslätt! Vad är frågan? Fuck you, I got that! Fuck you, I got that! Vi så. Jag blev fan rädd, jag dog, jag blev rädd. Kan man ha emotion som man dör? Vi kör lite amnesia här. Fuck, jag dog! Lukas, hjälp mig. Kom och hämta mitt lik och sen dra det hela vägen till Alfred. Vad är jag hoppade lite på grund av din skull och sen dödade du mig. Lukas, det kanske laggar här på Discord också. Det gör det inte. Vad är jo, det gör det. Vad är jag kan literally inte klara ett skit längre. Åh! The French Legion! Alltså jag vet inte fan, jag måste misslyckas på den här delen varje gång. Jag måste gaina full fokus. Det finns inte någon så det finns full fokus. Men vad fan, då kan ju inte bara släppa mig in i Eternal fucking death. Fuck yeah, jag hade ultimate focus mode. Jag kunde klara den här sågen typ två gånger på raken.
Du bara, nej! Det kan inte jag göra. Alltså hur kan jag dö på det här ställe? Så håller jag ner där! Alltså, seriöst. Det är helt rött här uppe. Alltså hur, jag fattar inte. Hur fattar man komma upp dit? Åh, oh, vad är det här? Ja men kolla, det är fucking fake. Titta här, du ser där borta. Då finns det en massa teleportplattor, eller hur? Aha. En av dem är fake och den tar den så lite ner dit. Därför ska man försöka finta den. Och hoppa upp där uppe istället. Kolla om jag gör så här. Alltså. I got this. I will help you, Lucas. Bra hjälp. Det här är en av de mest simplaste kontrollerna i något spel någonsin. Och de känns jättevonky. Man kan hålla in piltangenten för att flyga längre i det här spelet. Piltangenten? Kör du med tangentbord? Nej! Du har lust att döda någon imorgon. Om du vill så kan jag arrangea det. det var någonting som bara flög ut, okej? Okay? fuck you! Okej, okay, det är faktiskt inte intended. Kolla, här finns något trick. Jag dör på den! Är du helt idiotisk? Hur kan jag ens dö på den? Här, varsågod, kom hit längre. Fuck. Den här banan är lika röd som min katt. Tänk att fucking hela vänster sidan är fan röd. Ja, det är fan det mest blod jag sett i det här spelet hittills. Alltså bara för man dör högst upp, då kommer allt blod rinna ner. Är inte det logiskt där, Mats? Jo, men alltså. Alltså nu nailar jag det här stället hela tiden. Men kolla, du lärde dig här i början, eller hur? Alltså. Fuck you! Det är inte mitt fel att du står där. Det är inte mitt fel att jag har bråttom som fan efter... Alltså jag har inte bråttom, men det känns som att man har bråttom. Vems fel är att du har bråttom då, Lucas? Du? du spanar den ner som gör jakthund, jag bara nej. Typ sådär. Vad är jakthund för någonting? Har du aldrig hört en jakthund? Lucas, säg vad en jakthund är för någonting. Nej, inte jakthund. Nu ska vi söka på jakthund. Jakthund. Alltså, vad fan är det här? Fuck's sake! I will find you, and I will kill you, Lucas. Oh shit! Self-defense! Kolla, man hoppar här. Fan, jag försökte göra en reverse psychology. Jag var reverse psychology, vad är det med saken att göra? Ja, man kan bara gå över här. Varför sa du inte det? Jag kan inte göra någonting! Den banan är svårare än förra banan. Förra banan så fick klara typ några minuter när vi först loggade in. Jag har många klagomål på det här spelet. Jag också. Difficulty balancing nummer ett. Alltså det är meningen, men det är en annan sak. Kolla här. Alltså ju, ibland har jag lust att skjuta någon. Men nu har jag så jävla lust att skjuta mig själv. För det var så mycket lättare än vad jag egentligen trodde. Och vad var det som var så jävla svårt med det då? Jag var omöjligt. Och inte hade bra timing i min spakstyrning. Spak! Alltså halva kartan är röd. Oh yeah, I can do this! Oh. Det ser det så lätt ut. Internalized oppression intensifies. Vad glad min gubbe ser ut. Kolla här, Lucas. När du hoppar. Vad glad min gubbe ser ut. Ja, jag vet. Han har gett händer. Min gubbe ser för jävligt arg ut. Kan du simpa mig, Lucas? Whoops! Det är bra. This is going to hell, stod det där uppe. What, det var inte timeout nyss. Vänta, det här tar man med oss här. Jag klarar den för att vara någon easy peat. Alltså, den del som är här uppe är aslet. Jag klarar den första försöket. Inte jag. Oh my god, klarar det, what the f... Just nu är jag nöjd med mitt liv. Såg du mitt face sen du sågat? Va? Såg du mitt face sen du sågat? Sågat? Ja. Ja. Det där stället är jättelätt.
Dun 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 dun. Kunde du höra det vid fucking hjulet under ben som krossades? Vad sa du? Åh jävlar, jag har ren i tändset. Kolla, jag har en hatt. Jag är fess. Va? Ja, sa du något? Left game? För livet för? Den kommer tillbaka på nästa level, va? Okej, okay, det kan jag fixa. Ge mig din hatt, jävel. Är den i värld? Det är värld 6 nu. Ha, get it? This is going to hell. Ha. Jag expectar inte alls det här. Åh, fan! Kolla, du triggerar den. Soppar jag på den. Jag ska klara hela banan bara. Är det sådär man klarar hela banan efter den? Next gen shit you're doing. jag vet inte vad man ska göra där. Man kan ju göra såhär så. Jag kan döda dig om jag sitter kvar här, eller hur? Jag har hittat safe spots. Ja, men det kan komma lavbollar här, eller hur? Asså, det är jättesvårt. Det var inte safe spot. Jo, det finns en safe spot där. Du måste bara hitta det. Men vänta, titta här. Ja! Skulle jag se dig dö? Varför är det eld? Vem var det som skapade eldbollar? Alltså, gud, du spelade bara... Ah, klick till infusion. Okej, du aggroar den... Aggroar? Du triggerar köttfärsen på andra sidan. Spring rakt över mitt face. Jag kan inte göra det. Kolla nu, kolla här. Ser du på den här skisen? Hoppa hopprep. Oh. Jag kan ha hopprep också. Du kommer dö en gång. Men jag vill bara veta vad fan man ska göra på andra sidan. Men kolla, om du... Kolla, den här köttfärsen är omöjlig.